Varmt välkomna till Kristna Datingpodden. En livsstilspodd om kärlek, relationer, teologi, sex och helikoptrar. Med mig, P.O. Flodström, apologet, entreprenör och opinionsbildare. Och Silla Eriksson, evangelist, entreprenör och opinionsbildare. Podden presenteras i samarbete med kristendate.se och studieförbundet. Men innan vi går över till veckans intervju så skulle jag i alla fall vilja leka Glory 7 med dig, som är inspirerat av Sveriges televisionsprogram 30 minuter. Och dina kollegor Alf Svensson och Gustav Fridolin, så de lyckades ju faktiskt riktigt bra i den här nervkittlande leken, får man väl säga. Så det skulle bli väldigt, väldigt spännande att se, Lars, hur det går för dig. Och då är det så här, förstår, att leken går ut på att vi ställer dig 20 stycken snabba, till synes omöjliga frågor. Eller frågor med två omöjliga svarsalternativ. Där du måste välja ett av alternativen. Okej, jag är redo. Yes, okej, here we go. Lars, vad skulle du ta om du tvingades välja mellan följande till morgonkaffet resten av ditt liv? Veckotidningen Sändaren eller den kristna nyhetstidningen Dagen? Ja, det är en mycket relevant fråga. Ja, just nu prenumererar jag inte på någon av dem faktiskt. Mediakontot är ju begränsat, men jag följer båda och uppskattar båda. Jag är ju uppvuxen med Svensk Veckotidning, som nämndes här, och uppskattar Sändaren. Men frågan är om inte Dagen ändå har gjort en ännu större uppryckning och blivit en spännande tidning. Så att jag är ju ekumenist, men jag är också ekumen, så jag tror jag säger Dagen faktiskt. Aj, där kan jag säga, där sades min prenumeration på Frisinnad tidskrift upp direkt. Då tycker jag inte du ska tolka det. Det fanns ju faktiskt en frisinnad dagstidning som lades ner på 50-talet som hette Svenska Morgonbladet. Men de tyckte ju när Dagen startade, så sa de lite ironiskt, så länge Dagen varar. Men sanningen är ju att Dagen överlevde Svenska Morgonbladet. Så att nu har du, hur länge sedan var du så upp din prenumeration på Sändaren, Lars? Ja, det är nog ganska länge sedan om sanningen ska fram. Men jag gladde mig åt er recension av mina memoarer som kom här om året. Vad gäller Dagen så var det någonting jag absolut ville läsa som de hade bakom brandvägg. Så att därför tog jag en sån här korttidsprenumeration. Och det har lett till att det ringer en försäljare nu med jämna mellanrum. Det händer ju också att det ringer reportrar från Dagen, och det blir alltid några sekunders förvirring innan vi har rätt ut om det är en reporter eller en försäljare som ringer. Ja, vi går vidare från den här frågan, tycker jag. Men som sagt, det sa jag inte, men det är ett ständigt aktuellt alternativ att jag ska prenumerera på Sändaren. Så vi får väl se efter den här podden hur det blir. Robban, du får skicka en sån här. Du skickade ju Alf Svensson någon sån här gratis månad. Du kanske ska skicka den. Now we are talking. Now we are talking. Han är fast nu. Det är din fråga, Robban. Mm. Ja, förlåt. Är det jag som ska fråga? Ja, förlåt. Bengt Westerberg eller Jan Björklund? Vem tar du helst med på en skogspromenad? Ja, hela frågan nu. Jag är så i chock efter den här Dagen Sändaren grejen, så jag tappar helt bort min fråga. Du hörde frågan, ja. Lars. Ja, jag träffade båda helt nyligen faktiskt. Björklund hade flugit upp ända från Rom för att vara med på en grej. Jag är ju goda vän med båda. Ja, vad ska jag svara på det? Jag har ju jobbat... Jag har jobbat nära båda två förresten. Ja, det var svårt. Jag kan inte välja. De är trevliga var och en på sitt sätt. Ja, men trevligt med skogspromenader med dem i alla fall. Det förstår jag. Och kul att vi börjat få in det här med friskvård och träning. Men alltså, nu har jag en ännu viktigare fråga här. Alltså, om du måste välja, Lars, vart skulle du då helst bo?
Bland P.O. Robbans hipsterkompisar på Södermalm, eller grannen med mig här på Övre Östermalm, där solen alltid skiner och alla människor är vackra och trevliga. Ja, jag, formellt bor jag faktiskt på Östermalm. Jag bor på gränsen till Vasastan, så rent socialt så bor jag, när jag tittar ut genom fönstret så är det Vasastan jag ser, med all närservice och grekisk-ortodoxa kyrkan tvärs över Odengatan. Så att, men jag får mitt i Östermalm i brevlådan och jag trivs jättebra här, så då jag får väl svara att jag gärna bor kvar på Östermalm. Oh, nu börjar det här kännas lite moderatmuppigt, så jag tror att vi styr tillbaka det här till mer frikyrkofokus. Du har ju likhet med Robban och mig en bakgrund inom Svenska Missionsförbundet. Så vem väljer du mellan om du måste välja mellan C.O. Rosenius och P.P. Waldenström? Ja, det var ju Rosenius, det var väl EFS, eller hur? Det, så, nej, men är man uppvuxen med Waldenström, så som Waldenströmmare kallades de ju till och med i begynnelsen. Jag var på Lidingö för ett tag sedan och då åker man ju förbi det som förr hette, ja, från början hette det Missionsskolan och sen hette det Teologiska seminariet, men det har ju missions- eller Ekumeniakyrkan har ju lämnat det där. Men jag såg faktiskt då att P.P. Waldenströms byst fortfarande står kvar där utanför, så att jag måste vara lojal med P.P. Waldenström, även om, apropå högerkrafter, så han var ju en rätt konservativ riksdagsman om man ska vara ärlig. Men som teolog så var han bra. Det hade ju varit nästan ännu mer intressant med tanke på sändaren Dagen-frågan om du hade ställt frågan Waldenström lever Petrus, så att han hade fått bekänna färg här och ordentligt, Leijonborg. Men vi kör den som en bonus, Waldenström eller lever Petrus? Jag bodde granne med Levi Petrus på hans sista år innan han bodde i Solna. Det var ju en fantastisk andlig ledare som jag hörde ett par gånger också faktiskt. Så det, jag kan, P.P. Waldenström hörde jag ju aldrig. Han var ju död långt före min tid, även om jag är gammal. Så Levi Petrus är en extremt fascinerande person, måste man ju säga. Är det så att Lars Leijonborg kommer ut som pingstvän som blir nyheten här efter, efter dagen? Med pingstdrag, absolut. Absolut. Vän till pingstvänner. Västkustekumenian. Ja, exakt, exakt, exakt. Men du Lars, du är uppvuxen inom Svenska Missionsförbundet. Jag vet inte om du går till någon ekumeniakyrka idag, men om du får välja igår, då. Mellan... Igår gjorde jag det, idag. Det här spelas ju in på en måndag, men igår så var jag i Solna med fullstånd. Kyrka som han sa för, nu heter det något annat. Ekumeniakyrkan Sundbyberg Solna. Och vad känner du mest hemma då? I Ekumeniakyrkan eller i Missionsförbundet? Jag kan väl säga så här, ja, det var väl kanske nödvändigt att göra de här sammanslagningarna. Och i det skedet så var det ju något namn på gång. Och då tyckte jag som följde det här genom sändaren, tror jag mest, att det Ekumeniakyrkan var ett bättre namn än det man var inne på ett tag. Så att sammanslagningarna kanske var nödvändiga och då var väl Ekumeniakyrkan inte så dåligt namn. Men visst var det här härligt med Missionsförbundet. Just det, kanske bättre än Gemensam framtid då i alla fall. Ja, det var väl det jag syftade på, precis. Det tyckte jag lät lite konstigt. Just det, men det är ingen som kan säga Ekumeniakyrkan i och för sig. Så att, nej, och det jag... Ja, apropå tidningsfrågan här så jag tänkte säga, som ekumenist så väljer jag sändaren, men som ekumen väljer jag Dagen. Så det, och ekumenist finns det väl inget som heter. Då var vi tillbaka på första där, och ena sidan och andra sidan, P.O. Det har inte förändrats. Ja, nej, men nu är min lite mer glorious fråga här då. Om du måste välja Hillsong Worship eller Svenska Folkets Psalmer och Sånger? Eller kanske Segertoner. Om jag ska hålla mig till min pingstspåret här. Det där, jag är mycket förtjust i modern andlig, ja, modern förresten. Jag är förtjust i den musik som spelades när jag växte upp, Arthur Eriksson och sånt där. Mm. Men jag är lite lättsammare än Svenska kyrkans psalmbok har jag ingenting emot. Mm, men har du lyssnat något på Hillsong Worship och pingstlovsång och sådär då? Jo, det gör jag ju absolut. Jag kommer ihåg
det fanns ju ett tv-program som hette Minns du sången eller något sånt där. Och vi ja, det är P.O.s favoritprogram. Ska ja, just det. Här. Ja, det håller fortfarande. Jag såg en bit av det på YouTube helt nyligen faktiskt. Jag sökte en låt av en, och då fanns det på YouTube just från det programmet. Men jag minns en gång när jag var partiledare så var jag samtida med Carl Bildt och Alf Svensson. Och någon center, om det var Maud Olofsson antar jag. Och då hade vi möte en måndag morgon och då kom Carl Bildt in och sa: jag såg ett väldigt trevligt kristet program igår kväll. Det var väldigt trevlig musik och då var det just Minns du sången som hans. Och då var vi överens om att det var ett bra program. Vad roligt. Yes. Tack så jättemycket. Till den här mer seriösa delen, för det är väl det vi ska göra nu va, P.O., eller hur? Ja, men jag ska säga till våra tittare på YouTube att den här sändningen kommer att avslutas nu. Och vill du höra när jag, Robban och Silla diskuterar politik på en liten djupare nivå med Lars, så får ni gå in på kristendate.podbin.com och lyssna på podden där. Men vi säger tack så mycket till er som har tittat nu. Stort tack för att du har lyssnat på Kristna Dating-podden. En livsstilspodd i samarbete med kristendate.se och studieförbundet Bilda. Med Silla Eriksson och... med mig, Theo Flodström. Följ oss på kristendate.podbin.com och Spotify.